Sin det sprit. Hej kan Hej Søren. Hej. Hade så gott ut. Är det bara inte tankarna eller vad? Hade jag bara inte tanken om. En ordentlig ung Rinkesteiner. Hade simpelthen Rinksteiner som Högne korte gråt och i Du Rinkesteiner, alltså är det till Ryssland bridge bushur stein och så man säger. Brukar man gråta så. Ja, man brukar gråt, ja. Man hittar gråt upp till 820 hittas det. Så dippar man ner i ursterna. Ta karamellisera så socker som är högt sockerän i halv i ursterna. Ta karamellisera gråtet. Och så tar Högne bridgaren och körer i setcher 100 kilo. Och så hänger han in i en tanka. Och så pumpar han öl i tankan. Och så ständer det lagrar samma vi i 8-20 veckor. Och så ger det karamellsmak och mineraler till ölna. Och det är gott för skoma, så säger det. Men jag hade inte nu slipper akkurat gäster här ute i just makkan så lära kan skunda och skola ner så vi får till det ordentlig öl. Och så får jag säga välkommen och allt det där. Ja. Jag vet att det är spänt här ute och ja. Välkommen. De har just däckbursor. Skål. Skål. Doftar banan eller något eller vad? En banan. Det ger den som doftar så där. Tack ja. Ja, och det tror jag att det Vi är västan för här när republikaner. Det borde kanske kalla den för bananrepubliken. Är som det är härifrån. kanske. Ja, som man hejer till. Ja. Skål. Skål. Fantastiskt. Hur snackar vi säger då? 8-20 veckor ska han stanna. Så hon är några ungen, hon är akkurat 2 dagar. Gerra, hon tvär dagar så vi där. Jag vill inte boja så långt till nöt. Ja, det där. Hur långt ständer Fredrik? Det är ju imes från hus till hus. Kan vara afra. Det är Ja, det är alltid man klarar att boja. Men nu bridger jag inte långt för det väl. Alltså här är det långt. Ja, det är det. Ta 6. Ta 6. Si Terje. Ta 6 si Terje. Ta 6. Nu alltid du ska se välkommen. Ja, jag håller isen, ja. Nu håller jag det vi är klara här ute. Välkommen till Alzomol och tusen tack för det stora undertökna som jag har lagt mest till i det och så runt här i havn som jag har kort runt i byn och det har varit öjlig undertökna och länga köjer bei utanför Sölbor och Rosor och alla ställen. Så det är fantastiskt och vi är öjligt spänta till att göra det här attachet här vi corona ölsmatching och akara och här som corona tog och vi halta frost över sjönde och vi färra spritt och kött och så rätt. Och ja, tack för det stora undertökna och jag har Sören med synar här som är bridger i akara. Och så har vi finnit gästa Väster vi och här och till Kim och Schurer. Välkomna tillbaka. Tack för det. Tack för det. Det är dejligt att ni kan komma att ha en hundrale öl tillsammans med oss och att ni känner här. Jag tog en länge tog jag tagga av. Ja. Cirka 5 sekunder så svär där ja. Ja. Man kommer längt via bjør og folkeøl. Ja, inte? Ja, jag vill inte stå på mänskligt öl. Nej, det är det. Det smakar hack Allt har gått. Jag är inte skillfri det är inte. Men Då ska vi röna till några vi. Ja, vi får lära Schurer att dricka öl ikväll. ja, jag gott räcker men inte jag har inte sett kulturella tillgångar men man ska föla och förnämma och flytas upp på en hackrisfär utan man förrättas matchen och ins matchen och ta Simon och ta Jumar och det var en dubt och en wood och en här är det kört ja. Man frontar och den första är mognad. Men okej, kanske man lära också. Det har så män här. Ja, jo, han säger. Ja, vi får röna samma vi tycker kunna få att dricka gott öl. Det är bra säkert. Lyftan är stor jocken som du så ja. Vi har valt några öl ut som är som vi själva släpper sälja. Som är upp till 5,8%. Ha? Ja. Ja. Så vet som till mig. Det är stor nerver, det ska nätt till man ser startin som är. Jag säger mig, det lukar mycket för mig. Jag bara kommer till att smacka, så jag ska inte... Okej. En spansen under som spudljus och kvar. Kan ska vi få locka nästa ska ner i Kim sätt till kvar. Kan jag gott. Men jag vet inte om du dricker glas eller flaska. Men de har väl att dricka glas i gossar. Och
Rättfyljan är tanne kväll där vi får smaka ölnar. Vi börjar vid vanliga. Så är det Bersko Gran. Så är det Roa, nummer 2. Och så Rinkestein. Och Godlotne. Och så Åkara Var. Det är planen som vi färra kvar efter kväll. Och ja, jag vant att jag är klar här ute, jag syns ska vi ta det till en lite startläge kanske? Ska jag få spela kort? Ja, det är två ting som hänger väl samman. Det är öl och musik och så tar trea, men där kan börja vi öl och musik där. Så Ja. ja. Eller kvart säga versen är det här. Ja, det är så bra. Jag syns Jonga sang. Du syns Jonga sang. Du kan recitera då. Ja. Vi får inte vi man låt. Alltså tror till läxa vid bara ha tror ju öl att mig på. Ja, jag har en tanke om att vi nämligen vi för ut att dricka öl i sån tojon. Ja. Ja. Det är ju så där som det är ju man har plikter och man ska ta sig en apert och så vidare och ta ganska skapa konflikter med andra stinker sig borster så som är skalt som vi bara känner ölla väl säger så ölla väl i en örnde hon är en örn till han över törn. Och i hela tiden är det mer aktuellt än jag kan ta ut till att det är inte akkurat tiden för att få sig snaps och öl medan tjoen strujust vid corona och salarkfull. Så jag är ju värre än en förgråna coronakona. Så att ska man i hela tiden tägarna kalta så må det nog helst vara ute i fjälta. Chatten och skit. Himmel, man kan nästan tacka till tacka. Vi är för Västerom. Inte att dräcka, men att smacka. Och visst man så alluka väl kommer till att få ett prik så är det sjön det svik. Himmel, det kan inte vara helt av lej. Så att han som skotcher är en mer kittle som minner mest om Bjartn och Staj. Det hade jag till nu korrekt. Så hade jag att ta kan man av sån sia vi sin vin. Skål. Det här är medicin. Skål. Skål. Så får jag ta sig upp. Ja. Det är ju som här där vi att hvis man ger alkohol till kultur så kan man njuta av sin mer än man annars är kunna så. Ja. Och hvis man gör det till medicin så kan man nästan. Du konar Absolut, ja. Och män ganska. Man må lycka som smilja. Så tror vi valt att börja vid en vanliga. En vanlig pilsnare till det rinkaste att göra. Det är så närkänd och så barst att det är allt som smakar jöknum. Det är pilsnermalt, det är gär, dejlig surlar. Och så är det humle. Och det är simpelt och det räcker. Jag får fjättlig morgon, därför får man såna att jag kommer om i fjärs. Peter, vill du ha öl? Ja, tack. Peter öl. Han vill gärna ha öl. Självande. Skål. Skål. Och titta där ute. Titta klar ska inte upp ni vi. Smäcka öl i glaset. Fantastiskt. Det är nog en av de största rundvisning vi har haft utan att agarera oss. Det är inte jag skulle göra på hända madan, men vi drar in halta frastöve och lustar till namn. Så nu är det som man kan se att det här spelar upp på stranden där i sinnen och allt det där. Ja. Ta mot hit slura fyra kvam så vi ser det rätt alltså. Skål. Skumi är flott. Ja, slå med. Ölen är Klar. Ett öl att snacka, några andra är öl att smacka. Skål. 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 Tar man smakar öl så är det viktigt att man inte bara nippar till ölna. Till att man fyller munnen så är det att man sväljer. Det är här nere man smakar när man smakar öl. I halsen. Skål. Skål. Skum säger man det kvästen. Flott. Det är flott. Det är Ser viktigt ut som att brim. viktigt att ha flott skum och ölna. Glös skulle helst inte vara vaska i svappe, ja, för att ta helt bättre på skummen, hvis det är inte vaska i Visst inte vad ska jag säga? uppvaskmaskin. Ja. Kan vi bara skåla? Det är viktigt. Ja, skål över vattnet. Ja. Skål där. En fantastisk pilsner helt säkert. Det går pilsner. Ja. Ja. Vi har arbetat näck vi att männa hända pilsner. Det första han tar och ta första pilsner med Jordi han var ganska oj så basker helt det folk ta. Och så Och det är faktiskt han som eit okra pilsner, ja. ja. Han den här eit okra vanliga. Ja, men det är en pilsner, ja. Ja.
Han pilsnar som vi gjør. Han første vi kjørte, han var faktisk dubbelt så barsker som hessen. Men jeg halte vi det har rakt en gåan, frisklig en gåan pilsnar her. Skål. Ja. Det var ett ljus att ni gör ju. Ja. Han får fixa det. Vill jag väl göra. Det är också spöker här. Onkel spöker, ja. Hej skulle är välkommen. Det passar faktiskt. Vi har faktiskt en gammal gånge i Jöknam point här. Så här är en mervärd. Har man stannat här bridge klockan 5 på morgonen. På morgonen. Så ser man ofta också att han fysa och sin med en Jakob snackar om liklarna som beväger sig. Det är så inte uppleva. Det är bara att du så tull uppe kanske. Det kanske det. Alltså han dammar inte Jo, han dammar väldigt väl. Han var den att på in. Alltså hus vi respektsposition här budget. Tack ska man ha. Jag vet inte spår hus visual har också annars blir det det. Ja, det blir så tömt och så det bara och vi går vid spökelsen. Det är ju rättligt honali alltså. Vi har spökt samma chockon. Deilig vichen, ja. Det viktigt är man lukar hälsa på och här i huset att ge vi det själv vi har skångt oss inte öl och skål. Va? Det är kom tackar bara till skål ja. Ja. Nu rätt för jag så hända med i rätt. Ja. Och det ständer främst till det spritte. Det är att hända. Vi också. Vi glömde att dricka det. Nej, inte dricka sprit. Vi ser vi för det vi är ungefär. Så är det här vi kanske det bästa som sommarfinkas. Du tar ju in att drack man ett som man kallar för akavelva som är spritt till cholkarna efter kör va. Och det blir sommar handlar lite mest av att sälja akavelva. Jag tar inte kanske till som jag vet inte som är såna hajer till det gamla just en öl som är akavelva och smaka akavelva. Det är en dodgande marknad men han är kanske mer än oss. Jag tycker så vi inte vi akavelva en nassförna den första. Att man dricker en av för då var matchen med Men då må väl det smakar öl. Det var kanske det en äldre man som var besöld på Jockar Jar han kom tankar runt han kom in man fär sig dunkande man tröstar. Ja. Så ser man för man nästan dora snaps här. Ja, det är som måste säga som bomsar är det där. Nu ska jag bomsa men som får då var väl en att få en under gå man tar eller tojen i bussen och sen dömen till man först brytt ju att bussen. Ja, jag vet handel och mölt och chebisnek men det vet jag inte kan. Nu då man har smakat här så öl är det man bäst man tömmer glaset. Ja. Att man tar. Skål, tömmer lucka. Så kan man lucka ta sin det är vatten. Skåla glaset, bära glaset, inte skåla vi vatten. Ut. Och så är vi klara till nästa. Tack. Det är mest för att vi får köka om några öl som är också kraftmedie. Och det är inte tjejligt om man får smak från en öl i den nästa. Ja, det kan vara stuttligt, men det är inte det som är ändamålet i det. Ja? Nej. Skulle vi Ska vi pröva den nästa? Ja, det kunde vi gott, ja. Det ser kan faktiskt ut. Kanske är det klar? Fyllt jag det vi? Ja, det är rätt gott. Vi dricker för kött. Hicknagar. Hick, ja. Är det någon som hickar? Är det någon som dricker? Nej. Se det skalar ute. Skål! Vad är nästa ölen? Den nästa öl det är Akrabisk och Gran. Och det är faktiskt spyr man tyskarna så jag hade inte en öl, tog här ingen humla. Men det som vi har funnit på det är att istället för att köra humla i så finns jag att synte är surlägga vi att ta grannålar och köra i. Och vi har finns jag synte är bajslägga och synte blom och smak vi att köra biskui. Och nu som ditt höjda bindningarna så är det nu är van vi att sitta en danska skål och boje ett jord ett annat unne ett land hunter kanske som har blivit väck. Och hade här till doften är en var där var i Danmark. Och att de är otroligt väl hantan här. Här är ingen humle så allt här så kunde folk som säger nej öl det är allt för bäst till mun. Pröva så vi hantan här. Tarika. Den danske forstad. Den danske skovtur. Ja. Skål. Skål. Det är ett bridge vi där just vi och gå av in Peter Clemmensen som kommer ur Danmark som kom vi ner i den. Ja. Hade ösnan går. Fisk och grann. Jag blir också säga vi tar jag rundlusingar så blir det. Jag snackar med det smakar jolon. Det är plötsligt att brett grann. Och luktar jola tror jag. Ja. Jola och smakar jola. Ja. Men det är inte det är jola också redan men gidigo så jola smakar oss. Ja. Vissa smakar som luktar så smakar det så. Så är det hantan, ja.
Ja, det är Jolaträdet där pika sin det man så. det är en Ja. och Det är inte. det är kanske en folk som inte damer hobbel, ja. Alltså han baske smaker nu öl. Och tar det här en så det är en som släcker damer till, men det kan cider kanske stämmer, ja. Skål. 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 Jag måste veta, jag ser det alltså marknaden för för sån öl som synder vad ska man ska säga märkliga. Märkliga. Alltså sälja alltså det är för jag blir väckren och vanliga latsit alltså som de flesta köper. Är det nästa köper? Och skulle det vara ball så skulle det vara en god. Ja, det är nek folk som köper i museeröl och det är brött ölet, alltså den marknaden det är 5 åren, alltså det som vi bara känner till, det som du snackar om här. Till att vi får köpa så köpte vi en kassa eller 5 kassar, ja. Men det eller 6 eller 20, ja. Men det är att det vart ner i rosna och du ser folk enga vid en kurva här uppe och hittar vin och vad det hittar. Så är det ölen ex som för i ser och littlarna och köpa så här en hässon och prova imus då. Men är det nog alltså till tror så folk det är inte några kontar men det är till bridge är det nog att han som tar en och en av oss ner alltså gång då. Det går så flyger det kunde ju det var gott att det var flyger och nu vi är som corona tog in sjön det att han färra vänner så får att komma som vi att boja efter. Tar turister som kommer till landet, nej vi här ute kanske från Jöken färra vänner skrivstor och vad var det? Det damer går så ölen exer och dricka nej ser då. Men för en kartaka mer till sen ja. Men turisterna inte komma som nu kommer vi inte politiska men budskapet mening till att det är viktigt att vi förgår stola för jag gör och restaurationen köp hemma för att det är redan viktigt att förgår bruka faciliteterna tjänsterna som är till att nextanda och är Dutch on the foot ja. Nu är det stola förskar framme. 100%. Absolut. 100%. Köp hemma från köp ut, köp hem vi, köp alltså och brukar ta så kanst det är näcka 4 dagar som var puckla aravis och är ja nästan Hata för jag ska skål till tjur. Ja, hata skål vi det på. Skål. Hata vi på. Skål. Skål Peter. Skål det här. Biskogran. Ja. Vi är halva Biskogran och är alla man faktiskt säga är att nu är inte möjligheten för färdast. Här är inte så näck som har färdast ut i ölvärlden. Så nu är kanske tojen av människa. I gamla döven då det var ringt väv i förjun så där som är har horsta. Jag har ju inte själv upplevt att det var onkel. Men då säger man hemma och gör det hemmalist. Man får binda och man får skära såna fjällstav eller få finna på akst. Man kan också minnas att vi och lära hur gott öl smakar. Och det är det som jag hoppas är att vi kan lyckas som pröva att minnas sin det. Ja, absolut. Samstundes vi stod att han för ska vinna. Ja, det är viktigt. Skål på det. Skål. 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 Man borde Ja. Peter, alltså skulle vi köra tossa sin i fatchen här. Nu blir vi så fredliga. Jo, alltså faktiskt det skulle ha det känns sig en video som jag blev kvar ut som är vinnande ramme. Åh. Ja, känner det så. Så träffar vi det prova. Vi får en liten camping nu allt. Och det är så för sig att man kanske kan gita hur snägga nisser vi har runt omkring här. Och vi så kan så hur snägga nisser är här. hur snägga nisser är här. Att det här är en jag går för det. Ja. Det borde ju vara kloar. alltså det är näck Det är 2 sekunder till vi. Ja, det tror jag man det kan jag vet gott. Men tack om det är mer, ja. Men så får det vi träffar en vinnare om alla löter så. hur snägga nisser är här. Hur snägga nisser är? Är du talt där? Nej. Men kanske onkrar ute. Ja. Ska vi talt där? De måste skriva i fältet så vinner det den här rammen. Vinner ötlarna ramme? Jag vinner. Jag vinner. En ramma för en bördan. Ett sällskap. Och dejla lunchen med för att få fler äntligen, ja. Dejla. Hvis du vet om som manglar en ramme så har du kommit in och hemmasynna på nu. Ja. Det nu. Till nu, Kaira. Snauer. Det som är för sign i rosen där jag hörde det var en timme kör i rosen i dag. Ja, nu hon har vi då kom.
Korrekt. Men jag vet jag får inte svär att det tar i spirit domte det väl Bisko Gran men Jo. det kan inte från. Du gör det? Han den här Kan smakar sure är det inte. Jo, men jag som sagt, jag kommer jolla. Du jollar stämning. Vi ser inte vad så är jol giljola. Det smakar jag grann. Ja. Alltså man tar man ja. Det är det. Totalt. Bra det. Skål. Det ska nog bli gott det. Nu är det tid där uppe ja. Men jag bränner alltid jol så. Bränner alltid jol. Ja. För det var drunkit. Jag ska spela tal. Jag spelar Arne och det för mig. Jag spelar det alltså. Jo, gör det. Nej, vad ska jag spela bara. Det tog nu alltid. Gamla musikläraren kommer han säger att jag finner en kassa öl så du är öllmål flotande. Yes. Me too. Så det är en målskaj alltså vi. Det är ju en målskaj. Ja, skål till där ute. Det borde skriva in för en sang Kim ska spela. Ja, det kunde Det gå. lukar vi, ja. Äntligen. Är det det? Jag får spela med Lotte Bojan. Jag har lovat Kim att det ska ta gitarren. Och nu kan jag en spurning. Ja. Ja. Man är sin frugerar sig spurning här. Ja, det Terje. Hej Terje. Rock boys. Nu är Kim öliga gå Elton John fjäppar och gå Elton John spelare. Han var en sketch i en komiker. Han tog Elton John in i scenen och han blev vi att spela samma. Hur för att hela då äter Elton till förnamn som är ett ettnamn och John till ettnamn som är ett förnamn. Det han blir skämman. Och då vi har det samma så runt Elton John ut. Men här kallar vi contagious som Elton John är här och Peter Ölsen det hur är det att äta Peter Öl? Så ser det Peter Öl. Är det snett? Jo, det är snett jo. Det är liksom halta det ordla löje. För var det så att att skomakare eller vardagsspel eller böntor. Men det är inte liksom äta sitt fak längre alltså. Nej. Jag har alltid varit kallad Peter Öl, så är en första flock. Så är det här. Det var två Petrar i flocken och mina föräldrar tar sig helt öl sådant. Så det här var nämnt att Är det här? ja. Peter Öl. Så här var det. Här var det. Så första klass. Ja. Jag har alltid varit här. Alltså det var otroligt. Jag tror det var otroligt. Så ofta där inte presenterar mig så jag går där till Peter Pettersen. Så stod det så ser Peter Öl liksom 5-6 stäbbarna med. Och nu kommer en öl personlig spurning. Och en timme. Okej, ja. Kvar ska stanta av gravsteinen. Peter Pedersen eller Peter Öl? Kan du jag attla pröva här omkring där inte han är ordentligt goda. Jag finns det ett mittelnamn, det är cool. Här kviller Peter Öl Pedersen. Ja, jag vet inte man lever i vad det. Det skulle så Men kan man inte det? äntligen kviller Peter Öl. Ja, äntligen kviller han. Ja, det Han stannar inte just det särskilt långt ju sen. här sen tampungen äntligen kviller. Ta vi bränna Rinkesteiner så doftar röjk i köket någon här. Alla dagen faktiskt flera dagar. Kvönt är att Peter kommer in så doftar jag bränta skäckvart hur han ränner så söta. Jag ser dampa, sen det Ja, sen det ja. Men det gott onkel är ju samhällsmöte. Ja, Peter, tror dejlig jag samfälla. Ja, gott det. Men vi då jag kan nu. Vi då vinnare. Finn en vinna. Det är här. Det är en god vinnare här. Ska man snacka danskt då? Country och western song. Och det är inte han sanjen. Allan Samuelsen. Allan! Så vann hela rammen. Ja. Till Lucky Allan. Lucky Allan. Så vann hela rammen och tog väl själv kvar för en att du tar som 2 damer bäst. Det är ordentligt domt om han kom ut och video och valde sig ta öl som han damer. Fortälj jag hur han damer ta öl som han ska välja sig. Det är välkommen till. Absolut. Viktigt att höra vad kunderna haltar. Så siffra. En country öl vad wrong for wrong? Country öl kan. Ja, men alltså här grannen här hon är ju ta för man är ut då i naturen ja. Så jag tycker att alla ska ta sig så alltså. Ja. Hästa badge till Bisko Gran. Karagong, ja. Igen jolla Nisse Hiccup ja. Ja. Nå, kvart. Ska jag spela för? Ja, kom. Ja, gå och spela också. Alltså nu tar Allan Ja. Ratta Nisse, ja. Ratta Sverige var tvärnisse. Här till onkel sagt.
Akkurat jag ska sagt 6 och det är bara så skarpt. 4 och så där. Det är så dad jokes alltså han. Go, alltså. 4 här och så här så bara. Okej. Jag hade släppt en sång för alla älskar country-tonlag och Tajeri Eisen. Jag älskar country-tonlag. Kanske mer en country-western-sång. Jordan? Ja. Ja. Det verkar man synja vi, alltså vi ser då han Eisen ja. Okej. Ja, så Jerry en country och western-sång. Han lägger ett line där. Det tekur mer 5 minuter att räcka han. Ja, var han inte fantastiskt. Sicken kan dutt. Ja, Jerry är en country och western-sång. Damar tar inte min country och western-sång. Hever han ikke ein rattan førerskan klang. Det der ikke det besta, simpelt henne nummer 8. Ja, damer tar ikke mye country og western-sang. Og så spyrt du kvi gjør han, og så spyrt du om damer han, og så spyrt du om du i han. I hetta berta sværa kan. Ter tid som damer sangen og ikke med kunde givest, så gjør de ta beina ved. Men country og western, de hava vatt, der tikkar alt og alt. Så faen ikke anna åtta country og western spall. Om man ta i edla sonor moin, gardar skjegg vi abba stappa av. Den deilige musiker som Hamsins bästa bridge. Och händan sangen han ger det unnuddeltun. Men så spyrt och kvi ger det han, och så spyrt om damer han, och så spyrt om du i han. I hetta berta svära kan. Ter och tid som damer sanger och inte om det kunde givest, så gör det ta beina ved. The country och western to hever vatt allan, teir tøyt allt og allt. Så faen ikke anna åtta country og western spalt. Nei, faen ikke anna åtta country og western spalt. Til lukkevinnaren. Den første vinnaren går svær. Lucka alla. Lucka Till Luka. Alltså, Jag märker det. det heter Och det alltså. Du må hända. Ja, men hej, det kommer inte kött och kon. Alltså vi tar finga lite skra och så vi skulle ha vi lite vi öl nummer 4 efter halvan timme. Halvan timme för halvan timme för vi det kommer till nummer 2. Nej. Så det är så över att hinna i vittigheten om hinna i finländarna som möttes och så fadar sig en vodka, en kosk, en gorva och så en och så säger Anna skål. Det är inte då. Så här där tar man där fiskflaskorna och för nästa lösna. Ja, men skål. Det är inte då. Och så för det ser flaskorna så för skål så. Så säger han för det. Alltså, ska vi dricka eller ska vi prata? Och här är det över. Vi tar bara snack och vi kommer till öl nummer 2 och vi kommer till nummer 4. Ja, men så klarar västmänningarna där sen för vi. Men hur är det här ute vid Taimon? Är det gängda för kött för sig eller?
Man kan eisne om man deiler ølnar sinter hvis man ikke vil Du säger drekka for nek, va? Västmänningar var så klar för men det är sånt här. Jag hörde han säga att jag var inte hört att sista veckan knappt en dag doj 3,5 västmänningar. Helt bara på en gång alltså. Ja, oh shit. Det var ikke godt. Det var till att barn är för bättre för en ny fer. Så släppte det så sista. Jeg halter at nu vil jeg godt presentere han her. Akkurat Nu får jeg litt gongt vi ena. roa. Akkurat roa. Nummer 2. Så øl nummer 3 er øl nummer 2. Da ikke er her, så underviser jeg i matematikk, så har jeg ordentlig ringt for meg og snakket om øl nummer 3 og nummer 2. Ja, det er det. Og det er en annan en tjure. Jørgen Niklasen, han skulle have en bokhaldere. Ja. Og så før han kom først komme inn, og så spiller han hver er 2 + 2, og Mervens fære. Det er 4, fint, sier Jørgen, før du bare hjem. Vet du hva jeg fikk starve? Ja. Han som sier, ja, hva har du hod til det skal være? Ja, vad är det? Og roa, det er en roa lakeøl, så det er faktisk opprunderlig en god øl, som vi tar pimpa et sinde vi lækre turhumler, til teg som ikke damer kraftmidje øl, så får jeg avvarna. Hadde ikke for batnakona og grade babyer, hadde ordentlig mannfolk øl, nu kommer sinde power ui, sure. Er du klar? Ja. Ja. Jeg pleier kalla seg en førsk IPA. Hadde Så Först i Pia Axman. Så hun er ikke så Men det er nekkan ikke eksmak, ja? Ensk. Ja. En IPA er en ale, og ja, forresten, alt det som vi smaker inntil vujere, det er det som er det undergjere, det er pilsner, det er lagere. Hatta her, det er faktisk en sånn ordentlig hybrid. Det er en pilsnerøl, vi turhumla, det burde være en IPA, men det er en lipa, eller, nei, jeg vet Det ikke. känner du Pia. Det er lager. Men det smakar, borde va? vara en IPA. Ikke snakka, men bare smakka. Nei. Och Enda kvar lever... vi nu årstiden vi var i Jolund, Janne. Ja. Och så var i Danmark. Ja. Hatta ikke kvistje jola lite, eller var i Danmark. Hatta er øl, vi har sendt power i. Skål. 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 Takk for sangen, Kim. Tack. Tack Fantastisk. för öronen. Kim er alltid en frakt Og øl. på. Deiligt. Jag vet inte vad Sanji klarar spela, men Sindra citrus, sure. Hva sier du? citrus. Ja. Kvett. Ja. Kallt det där ute. Skål. Ja, det är jag hade den bästa var där i Jolaträd. Du gör Ja. Ja. Hade ja. vi humlene. Vi skulle lära sure här var som vi humle och jag vet inte hur Men det IPA, man går vinner Ben Arab från mig för IPA kommer vi. Jag vet inte vad, men det där ta önskmänner hade India som koloni så skulle där vi stora skepp från England till India. Och vi öl skulle varva så gör det present mata. Så det var gott att det kom till India. Och det här var Indian Pale Ale. Och här och det var inte öl nummer 1, men det var för varva det men sen hade så vi brukt nästa och dumpligt man och damer då så blev det till en sån brand då. Hatta er sitter det samme. Det er nek som sier hatta er for kraftmidje til det bygger på det. Og til det så smakker det en tog, så jamen her er faktisk også lekt ud, ja. Så kan man snakke om alt, hatta her vi humlene. Her er jo nek humle i en sånn øl. Her er nek mer humle i en vanlige. Så hatta er en kraftmidje øl, vi nek en humle. Humle er desinficerende. Trui rikka humle til å gjøre ølet halvføra. Det er også vattendruvende. Trui er folk som har sin ivevekt. De kunne godt drikke hese, eller nekker hese. Her nekker gode grunner til å drikke akkurat hese stavøl. Du har nekker humle i. Så ska man klanka sig så är det Så är det läckert. Så er det Han han hästen ska dricka. det er så også nu, at jeg skal fortælle Jens Rerne, at akkurat handen her inneholder nok så nogle humle, og humle, det er jo i familie ved hamplanterne, så har det akkurat det samme som at kjøpe sig hamt her fra apoteket, det er gode vidtjer på nekker imiske måter. Så skål. Ringelteja. Peter. Vi vet ju vi säger att det är medicin. Det är alltså ordentlig medicin. Ja, det Har det ordentlig medicin. Man bär klankar och blir friskare och Ja, Oj, omgang oj, pryna. oj. Altså man føler omgang Hvis man pryna, hever men man musa dør i smertelig. Hvis man hever psoriasis, hvis man hever alpåstøt, hette er løsning. Hade lösningen. Skål. Jag kan nog. Ja. Det Er man bender om at man ikke føler løyve, så kan man alltid få sånne roa. Vanligvis tar man ger kör humle i öl så kokar man humlena. Men tar man ger hesar här i IPA där så kör man
humle i 18 av geringen, man tar humlar han och bankar man tappar han. Och det är ofta det som ger det fruktiga smatchen i ölen. Skål. Hade öl som med damer. Skål. Skål. De var allt för väl. Jag vet att nästa som damer ser ölna Det är väl. det som det är, ja. Som inte är till att ser ölna men till damer väl ser, jag vet. Hon kunde väl kalla Pedro ölen där. Tar vi Jordan, eller her så øl, har vi et godt samstarv ved Mikkel. Og vi har lagt næk her så særbridgere. Og tar vi jo holdt vi, han den her som vi kommer til, om man er lødt en kraftig Indian Pale Ale. Men da vi så styrer det her, så siger vi, nej, vi får øjne og gøre en, som er en nok så kraftmedie humler øl, men det er ikke en ordentlig pale ale. Så det er en sådan her light pale ale, også en lager pale ale. Ja. Så en LPA. LPA, ja. LPA. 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 Right. Ja. Skål. Så nu tajt kom fram nu. Skål till. LPA. Jag har loggat tönkglas. Jag förstår det. Peter, jag tror inte. Ja, Peter. Sakna Jag har fel. 8 första agenter hit efter. Ja, det är det. Jag börjar bara dubbelt ju. Okej. Skal ikke spille Jag sin borde trust. kanske spela gitarr nu bara så jag klarar det. Nej, gamla. Ja, till det som hittar ska vita att det är värst att sitta boja till att om en stund så för Pedro öl att ta gitarren i hände. Och det var en sorts band, lokalt band. Det var samma Kim. Jag mamma är samma Kim. Han säger han straighten väl på gitarr vi alltså. The Vi ska spela så det gitarr vi. The Wellbuster swinging blue jeans. Yeah. Pedro öl och Kim. Sadan. Correct. Blue cheese. Blue cheese. Oh ja. Ringstein nu ja. Vi Rinkelstein. fick Den råa. Ringstein Jan skonktan beinleis från tankarna. Shit, det smakar Och väl. det smakar i ena standande. Gör det. Vi brukar ofta se, vi kan också nämna till åkare reisning under, nu kommer vi till Ringestein för exempel, vi har reisning Brandasvig i Kyrkjebø, Ringestein från Andafyr. Och heter en öl som är halt i höskar, nu har vi inte tagit så snägg om att öl och mat samman, men är halt den här höskar öl väl att vi röstar kött. Akkurat då, halt igen, smakar ordentligt väl. Ja. En studlig server om Rinkosteiner. Det er et sinde som gamle rockere, at Rinkosteiner er vi til at gjøre at humlen eller øle er halvføre. Jonerne som steinerne leker ud i, gør faktisk at øle bliver vi og smaker vær. Ikke længe så jeg til at præsentere høgner med for nogle Rinkosteiner, som var det allerførste Rinkosteiner, han gør det. Omlej 20 år gammelt. Der smager en af humle, og det er ikke en ægva øl, som man kan få, som er 20 år gamle, som smager af humle ind. Så her vil det til medicine, få en Rinkosteiner og være halvføre. Ja. I halter det. Absolut. Og ja, med det dem ser vi også trækker være kjøtt rest ud. kjøtt. Han den her i kan Det være. är det så som medicin och Steiner är det nej då inte säga men är det vad potential nästan Fantastiskt. Ja, hur ser det? Jag man bara ja. Gott för potential. Två Ringsteiner till akkurat det, Ja. akkurat. Lite Till Viagra akkurat. Falls. Jag vet doftar till ölna Arn. Ja, men det är inte det att det är väldigt starka mat till resten fisk eller så resten går till. Absolut, ja. Tar man sätter öl och mat samman, det är ganska lättare än att sätta vin och mat samman. Då kan salta så 20 år. Man när blir öl vanliga för Nej, gamla. orsaka. Højmer til mere, der halter en sådan øl 2 uger, eller hem, nej, sådan væk. Ja. Max 2 veckor. Nej men hur så lunch helt öl så vanliga. Man siger et år. Men hända 20 år. Nej, tog ikke. Han den her fra sidste år, men jeg har smager Rinkosteiner, som er 20 år gammelt, og smager jeg værd. Så man kan, jeg ved ikke, hvor man skulle gøre det, men man kan godt kæbe her så, og gå med dig i 20 år. Som hoa får så en go one gibber nackar i 2030 så är det nog man kan ut och handla. Ja, det. Ta coronakrippen ger Ja, at du vet, okej. hade her ordentligt vant mycket samfälle här som Fortsätt. ödelfär Vi och klarar kräcker sig fortsätta. och en håla också. Men alltså öl och mat ofta till vikar öl till eller mildare öl till milda mat och kraftigare öl till kraftig mat. Till ofta tar man Ja. sätter samman. Så Som speak hälsa lunch. ja, det är. Men det- alltså öl jag faktiskt är ett 12 år gammalt salta speak. ja, igen. Det smakar fantastiskt. Så man Ja. smakar 12 år gammal sån är det som man för back in time. Va? Ja.
vanligt ta milde veik i ölen har alltid inte så långt. Nej. Men hvis du har en stark öl som Ja. är ganska 11% eller ett annat som är nekva humle i, så bonas då nästan efter tog, ja. Tog halt jag att är som dricker så olja lite av öl och så där. Ja. Så hade det onkel starkare öl än hade det var bara så öl. Såna veikar Nej. öl Kim, jag vet inte. Hade det starkare öl alltså. Det gör nekva starkare öl, men Alltså jag såg att han fyrir här alltså ja. jag klarar inte på det Peter tar i tos vet du. Jag sitter inte att någon i det här alltså. Det är nummer 6. Ja. Nummer 6, till så det så tonnar här framme för och ner. Att det är en öl som heter Okkara Brantan som är en munköl vill man klassificera den till. En Hon munköl? Ja. Till en som det just för här i husen nästan. Hon är Okkara Brantan Jag minns väl ja. och 2,2% här alla. Quick vet munkel. Till maten man bridger, man gör där. Annars är det öl bridge i klostret. När uppskrivs kommer Ja. Man kan det här vet visst vad det gör. Akkurat. Man brukar en speciell angär, tar man gärna munkeöl, och man väljer sin myskre malt, så det minner att sin tandstul som man gör det i klostren och gamla dövon. Det är det här som är en trappisteröl eller en munkeöl. Ja. Ja. Okej. Kraftmiklar och nekva smaker. Det är öl vi nekvan smakar i. Ja. Ja, det går smack ju ja. Detaljerna i en sån som nummer 6 är ju öliga. Det är inte första smak som ger det august, det ger sinte. Nästa smak ger och anna, nästa smak tredje smak ger och halt attrat. En nekva nyanser i en sån fina öl. Men vi släpper inte sälja det i Nej, det är allt som Jag är alltid produceren att för vill ha också sätta färden upp oss. Det blir för nästa snack. färda ner. Okej. Fuck vill jag ha en sång. Okej, ja. Men det här är en stark öl här nummer 6 Kim som du spelar om. Hon har faktiskt li och så här tunnen hon här och i mycket mannar. Nutje månader. Ramtunner som vi stannar här framme vid. Som ett. Ja. Ja. A gott baby, ja. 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 Som ett gott baby. Och Tero Näsny, hon är Men här ständer en myska. Jag ska boja vi sig här och nu hon är 1,5%, men man ser om öl som fär på 20%. Ofta dricker du kallt. Det blir så nördasligt nu. Okej. Det är släckt ja. Det är släckt för nu. Nu vill det ha en sång. Inte procent, okej, ja. Ja, det vill ha procenter. Ja, okej. Ja, det man måste lära för det. Procent. Man ska det är den fragmentera tog in mitt liv och ja. Ja, ta väl. Ja. Vi är kommit till Tälja Riksdagen. Rinkelsteiner. Ja. Tälja nästa läge som spelade bara första vers och nyläge så jävst inte. Så pasta så väl till tyn i det alltså. Här står till mig. Tum skulle lust mig. Nej, okej. Nej. Attack från YouTube. Nästa. Ja. Skål. Ja. Skål. Linkesteiner Skål. som Skål där ute. spelar sin rock and roll. Jag kan spela rock and roll. Ja, kom. Ja. Men jag tid dräcka. Vi vill Nu är jag också richer då. Nu måste jag. Jag huxar igen den här. Alltså måste komma ut och Då video. blev där center Y och man går och vinner Daffen och sen blir det spela bass här och han lär här så det och han är ju höjdskinker. Bor i Y och så han i 65 så spelade vi det där en som han nu gjort. Han har ju bara överlät det där. Fackre flockor. Jag hade förspelat. Jag kommer till. Och till öll som sitter och dricker öl i det. Sorry. All right. Väcker kvite fager flockor flyger till avstånd. Ut i oj, ty avkända vi trutjast helst en dag. Fackre flockor sammanhalt vid åtto tack för en dag. Öll vid visst och stunden kom, men angen säger tam. Tujar skajer och ner, Anna komma mam. Tau vid attor bötlen trina, som vid gjörd och tam. Ta vid nu attor skiljast, samman ner och tau. Hjärtat tem och i rume gojmer tog en vers och gav. Sinje samman fagnarla, sinje ta så glam. Vi datter
sida saman så som fer Sinje saman fagnarla Sinje ta så glam Vi datter sida saman så som fer Ei og møtast årein uitast Bra jeg sier alt Öll så imisk tau som mein løg Ikke ta fial Ta tu seie eie horde Men skilte vel Fjoltur stundjen og tu reist Tui ui koma skal Så sett i her Min kære vinor Tryggor du her Ikke ein ui heson flotje Neka meint her gjer Og ta så tu av fløye Av landet skåden bort Gjev sån jau Vi luja av Anke eia tår Synge saman fagnarla Synge ta så glad Vi datter sida saman så fer Synge saman fagnarla Synge ta så glad Vi datter sida saman så fer Skål! Klappa. Vi klappar för Kim, kom. Hej! Tack. En deiligt lä. Stefan Olsen. Skål. Skål till där Sore vid sina greker. Skål. Skål. Men vi är inte bara för showter halde igen. Skilja land, men Vi ska köra skål för det. Men nu halde jag att Så jag vinner tror jag. jag halde vi för kvar vinningar så. Vinnarna ramme. Yay! Vi tar en platta kassan att han för er. Hur snägt kassar är det som plattan? Wow. Hur snägt kassar är ju att som platten. Ja. Släppa hinjar bara att släppa låtar. Jag vet inte det kom bra geta kom det. Men jag vet där kommer ölen några mynter. Spårningen är om Terraisen skulle komma nu eller vi borde lasta för. Vi ja. Jag hade de kara sent några mynter in näsna så träffade vi en vinnare här. Hur så det sitter så att det håller för exempel eller hur så det här var lack kvadraträtt eller ja äntligen. Kara het. Jag vet att kommer några år med börja så det är bara lägga ut. Så den bästa smackar mynten hon vinner resten av ramme. En pen naturmynt vi åker. Hattar en gång. Ja. Ja. Han gläder slagsjunger nej, han gläder sig smackaren. Ja. Ja, det tar jag. Vi tar Eller det Peter jag säger. Vi tar finns fyra spårningar norrifrån, det får inte jag. Ja. Tack för det. Ja, vi stolar förskar framlast ikväll. Ja. Ja. Det är viktigt. Februari Ja. akara. Förra björ och kara. Vi måste stanna samman här så fyra inte för hejsen. Öle viktigt. Ja, det där. Först i landet, det var det. Först i landet, chepa från förska vörre från förskon vet här om. Öle viktigt. Ja, tack. Det är gott. Men Ja, han är ja. Hade vi Ja, ju en skål med glas i allt, ja. Ja, skål Luca glaset. Ja, Så Peter, kvart har du hur pröva näst? jag vet inte, alltså, vi är kommit till jag vet inte, skulle ta den på vägen, vi bor i ett land vinnare här, men annars har vi kommit till godlåtna. vi ska dricka med vi börjar vinna nu, ska Det kommer vi gott, ja. Uppskotten strömmer in. Uppskotten strömmen. Så det är gott hotna. Men vi måste göra dem ja, godlåtna, det är inte särskilt sövande så här. Är det uppkallat efter inte guldhornen eller vad är det uppkallat efter? Nej, det var en godlåtna handel här i byn.
passar. Sjån det. Här som barren som här som är mycket Ja, själv. Så är down härifrån. Okej. Och Mikkel är en det gör vi där snart och vi arbetar samman vi ja, fantastiskt. Vi arbetar samman vi ska bridge Röjon, vi arbetar samman vi Mikkel där som har barrer och öl runt och i alla världen. Och vi arbetar samman vi Borg Bridges. Och vi har arbetat samman med en som är Bear här av Bornholm som vi har bridge för i Island. Och här har vi också bridger helt säkert så vi finner nekva gode erfaringer fra Taimon, og lart negv, og så det er vi ordentlig fekkner om å slippe at gjøre øl sammen vi, og det er ordentlig vanligt man gjør det her rundt omkring, akkurat som man gjør for matstoven når man arbeider først rom sammen vi, ja. Godt låt, han själv kallar för Jola som heter. Ja, Leif Erik. Ja, Leif Erik. Så var ute och var firmen för gänga ut och Ja, han nere på i så långt gången. att han kommer som inte köttar ett nockas. Ja, han gjør den. Jeg kan lykke sige nogle få ord om gudlottene. Hatta er en ordentlig IPA. Hetta en IPA. Hatta en IPA. Mikkeler er ekstrem på nekva matar. Og i 90'erne så drakk Mikkeler øl ved chili i. Hatta her, det er næsten en chili øl. Gusse mangler ikke humle i. 4 imiske slag humle. Kost ui på 4 imiske matar. Og så får vi den øl, som er helt fantastisk. Nekvan smak og nekvan nuancer. Og jeg halter det er en af de bedste specialøl i Førjun. Ja, Og i mån til at... Det er det nek som halter godt så å si, ja. Så det er ikke bare jeg. Er en av Taimon. Det er en i røy. Jeg minns Mikkel er han var i Førjun og tås vi okkur med seg ølna, så sier vi han, men Førjun er ikke glad for baskarøl. Nei. Så må vi leve det, sier jeg halte eisen at det er tannveien. Jeg så ikke eisen i øl og nekt, da jeg folk kommer hjem, som har vært nere i Danmark og utsett der, da det kommer til Førjar, så er etterspurningen til serøl, så får han oppa, og eisen med landet hesar IPA-ene. Det är ju öl möjligt och möjligt smaker. Jag minns därför nu stannar vi där och smakar öl. Det är inte säkert ölsmakare, men jag minns därför en sändning i showen om ölsmakarna i Västmanland. Det är så Västmanland ölsmakare. Där fyllde det gång. Det var ju såna stora stövn i Köpenhamn hade det där. Får det ja. Ölfestival. Ölfestival. Ja. Och så fick alltså fick det fyllde att det var ölkultureller och så där och följde och mätte och så det var men det blev ju mer och mer så spekla bedockar. Så kommer jag fram till baren och får en öl och ja, tack. Och jag får öl och så smakar han och show kamera i bant i grunden och så spelar han. Vad är det för en? Ja, den där, vad säger han? Han hade bridge och smackat till vi lorten och så en dryr som att ett väsel. Ja, den kan jeg godt huske. Væseløl. Ja, väsel, ja. Och så säger han och ta i kamera i bant. Vad ska han göra? Och fast ser och att det bridge bort ur lort. Oh shit, ja. Han tänkte det så journalisten Peter Gosratta. Jag kan inte veta ett lort. Han var själv öl riktigt öl per definition. Gott han ölsmakare ur Västmanland. Så han säger intressant. God intenser. Intressant, ja. Okej. Sure, det var en kaffeøl. Akkurat han der det var en kaffeøl, og det var her Heimsens dyreste kaffe, som akkurat har været i tjøkken når man er væsel. Så gik det samlet op, og til her væsel lost, og vi kaffesmak i. Og det er det, som gør det, at akkurat hans øl smager ordentligt vel, og vi får banket ud, ja. Kan det så lorten i alltså Nej, det tager kaffe som har været i tjøkken om her væsel, og kører der ud en beisker øl, som han der her. Okay. Men hvordan gænger Peter? Kan det Peter? Vi har funnet en vinner, da. Ja. Han var hette var han som var tattast på. Alla sammen som 8 GT. Det er det. Her er Einefors kassar som platt nå. Og Berger Johansen sier hallo der. Berger Johansen! Jeg kan nå? Ja, okej. Ja, okej. Det var en karkort, Bianca Mestrafon. Ja, det er viktigt at det skal bli bra her. Vi må halda kun til
Kunde vi så smaka öl nu? Ja. Ja, skål för Berger Ja, Jonas. Skål, Birger. Till lukko. Ska vi klockan och till en ramma efter egna väl. Kom ut, vi Jakob. Få en ramme och egna väl. Ja. Kan säga det till Gollodne? Jag älskar Gotland. Ja. Kanske inte. Hon är god. Ja, hon är det ger ju henne faktiskt första platsen. Ja, nu? vi kan Att nu. han var första film och så touch Jola nummer 2 och det är nummer 1. Annars, du manglar smaka niker och nummer 4. Kaffestaden, men det var nær. Ja. Det var 18. Det är rätt han då. Ja, inte? Ja, men så har vi ett minne av kon. Det var ändamålet. Ja. Skål. Men tittar ute alltså Timo Bullet en rundvisning hur jag åker. Titta det välkommen till. Skriv åt mig. Det är att åkra bästa branden hade jag till att få folk ut av bridgeruje och ha ja. Så jag allt det här och smaka det gott. Skål. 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 Ja, sorry. Kasla. Ja, men jag kommer inte vidare. Orsaka. Han den här Mikkel öl är så fantastisk. Vi bridger trutja imiska batcha och att Mikkel var nökter. Vi sent kvar för vi bridger batch. Tog vi prövar och sända er och här sitter 5 professionella ölsmakare som han den här är för grön eller för blå. Du är ikke væk, sagde prinsessen. Indtil at vi rakte han den her. Det her var mænd og næk her og bridgeruje. Vi havde lagt næk om hvordan man gør godt øl. Fik hjælp fra Bornholm. Og jeg halter, at Gudlhottene er faktisk en ordentlig god specialøl. Tar man er oppe til støy her, som man vil have næk kraft i smakken, så halter jeg det ringt at finde nækker bedre. Det är Mikkel är det inte bara namn i en koncern. Är han själv en iver alltså? Jo, nej, Mikkel er vi. Altså, Ja, jeg altså, skriver, personer var ja, några, ja. jeg skriver sammen med Mikkel. Vi det holdt vi det er som bobler. Det er ikke burgeren til sjur, men det er faktisk en øl som stander 18 bobler. Ja? Og det er en Mikkel øl, der næste i rejen som kommer, og vi får tage prøver og bier til vor herre og sender det til Mikkel og håber at han er nøgter vi her. Så får vi det sælge det. Eller Peter får sælge det. Och han ska säga själv säga gott för det alltså. Ja. Tar arbeta. Tar konceptet där här var inte bridger rusen så men tar leja sig in, va? Istället för att köpa stål så brukar där till marknadsföring, va? Så tar leja sig in och bridger samma vid Imskon. Tar bridger ölen i Belgien en stor bridger rui här nere. Och så brukar den ex smarre bridger rui som tar arbeta samma vid och bridger tar öl. Og der lærer vi det. Absolut. Ja. Det ger eisen det här vi att ta främmar det här som man säger serial marsnai Mara. Tal det. Slutligt. Skål till där ute. Skål. Skål. Ja, vi glömmer att skåla. Vi pratar som nekvat. Det var Vi blös så glädjer att det var att vi rösten kött. Vad kan det vara att vi kvar? Jag kan inte en sån att vi. Riksdagen var rätt kött. ja. Nu er vi uppe i chili con carne, ja. Till lugga vi. Chili con carne. Ja, Ja, det er vi godt se om chili con carne. carne. Ja, akkurat. Ja. I allt händer det väl att vi öll. Ja, inte? Ja. Tal du rycker väl att vi öl. Eisen. Ja, det håller vi där. Skål. Skål. Det är inte löjast ant här. Ja. Här är nekt folk här ute som hittar, men Ja. det tror jag det inte. Nej. Ha? Det kan godt være at hadde Jag var vinkat till flera där i morgon där ginger runt på en. Hej. det kan Skål. godt være Nej, som är at Jim Gassen åt av här. Han säger att ni skulle vinka till honom. sambandet mellem okkon er tvedimensionelt, han er flerta, men ølen er seksdimensionelle. Minst til. Skål. Är det 6-dimensionell? Ja, her er 6 himmelsker i der, så det er seksdimensionelle Ja, øl. jag sa det. Men jag också att det var 6. Det rörde vi 6 sanser. Nej, orsaka. Nej. Jeg er slet ikke her. Altså, men Ikke? det er skiljer så der er to er. Att han alla hästar så kan ska. Skål. Orsaka. Att det går upp ja. Det är min mening. Ja, absolut. En af det bedre IPA som vi har gjort, det var han den her overøl. Ja, jag har Det var en tvär bajska efter färna. hemma som är. Jag har bara tvär efter. Jag köpte en där över så under nötsenker och hon här står inte för datum men hon checkar ut 1 april.
Ikke kvart år. Det var Lägga mig. nej. Torben Nilsson går vet du. Så nej, det är en ordentlig IPA. Hon helter. Ja. Hon helter. Ja. Hon går ut hon går ut. Så vi kan dräcka om 3 år. Men hon går ut kan 1 april, men himmen 2 april ta gånger 20 för nummer 2. Nej. Nej. Så måste börja då. Så är det väl natt. Ja, det är det. Vad du långt för gammalt alltså. Alltså överöl Som har så speech i mycket tombe. humla i sig att du kan köra en ryggsäck och gänga till India och så gänga att. Ja. Men även också blir det inte tyst av dig så finns ju bara öl. Nej. Det är det. Jag halta att vi närskast ändan. Eller kvar? Vi är här. Nej. Vi må spela Jag ser det här lätt. att han för här Här är spännande öl. Kan vi handa ner? Ja, han har förstärkt till innan. Och Oskar Peter Öl. Ja. Jag vill ha handa ner. Ja. Oskar Peter Öl han hade bara hantan alltså. No. Det bara Så vill jag igen. No. Men för mig kanske man kommer ut av Hitland en dag. Det kanske blir cool. Jag gick till en öl i det Peter Öl så ja, det är helt väl. Är det väl gott? Ja. Vad Det är ett foto i. Så jag börjar också så gör det klämmen till så här tekniskt nu. Så det. Ja. Klär mot det Det är gott. gott det. Han måste få portalen men Det är det. fantastiskt. Ja, han ska. Ja, det är gott tack där. Han sökte det var det. Ja. Så två gånger Ja. ja. Han går. Så Alltså det må sända ja. Det är inte kör det vant vi så stöv ner man ständer men nej. Det där ute, hej. Sent in några minuter in till okon. Jag vet det här var teach några minuter i jag sa hur så några åren allt det börjar jag och det har sig flera så sent mindre in. Här är ramar av vinna. Kör det. Kör Facebook vänkan chokara. Så såg jag vid det. Är det man vinner chat? Eller tvär eller trutjar. Tvär eller trutjar? Kom nu. En rammaträd. Oha. Kan ramma. man spårningar eller slå för smacka? Kan jag vet. Det är en öl efter tränar där. Ja, jag har också två Peter Hitchberg i handen. Ska det vara en här? Alltså nu har Tunch har bara Kimmar. Nu får nummer 6. Ja, han hade väl. En liten smak. Jag har tagit jag har det här. Men det Kimmar smak. Jag ska ha glas. Så både Glauer. Brantan. Ska det sägas innan brandan? Ja, Jag är glad om låt det, dem bring it on. Brandan är en super specialöl. För det första så är det en trappistaöl som har bridge lunge i tankarna. Och vi har kost muscovado suger i. Muscovado suger ger han den här romsmak. Men det var inte någon ekvar rom för oss, så vi köpte hese tunnor. Ja, det Det var torst att köpa hese tunnor. Själv om det var nästan tomma. Rommet här stannade inne i kontoret som mig. Ja, kan du plocka? 18 Det visste jag år. slett. Så vi tömmer rom på stor tunnorna, det som äter, och så kör vi ett öl i, och så bojar vi. Och så bojar vi. Och så bojar det vi. är så snägg om man bojar vet du. Ja, Det är nästan som man river husost. Alltså man bojar till han är klar. Ja. Och det kärliga är ju att för månader tar man högna är smaka öl och nej, det är inte klart än. Så vi måste smaka om en månad att säga att på ett tidspunkt så säger högna nu narskast. Peter stannar här och säger sel. Det vet jag på sälja. Så lovar vi Peter att smaka det och han hilde att nu var ölet klart. Och så tappar vi det. Och så smakar man tunnorna. Man smakar hese rom från jag vet Jamaica eller kvar det nu är från. Man smakar muscato suger. Man smakar trappista öl. Det är en ordentlig god öl. And then heavy. Det har vi. Jag kommer ihåg tankar man en viktig som var lägger någon sen det ser bara det är sea sheep ju såtje till Portugal och ta ända i baden bara två man så det björk baden där ute öppna havet och solen bäckar ner och det sänder inte till oss. Och men så kommer det vanliga fejen så säger att det kan få inte uppfyllt och säger runt han för det ja. Benjamin inte uppfyllt ja men jag går över havet. Kan du inte bara göra allt havet till öl? Bom, jo, så finns det och så var allt havet öl. Så ser himmelen Pojna dosh idiot. Idiot, vad det? Nu när vi där piss i båten.
Jag syns det filosofi för det kunde Ja, här. det är det. Skål. Men tar man dricker öl som är så stärs som det här så ska det inte vara, det är inte för kallt kanske. Nu att det är nördasliga. För att få aroman där fram så ska det vara Ja. procent plus 2 grader. Okej. i öl. Procenter plus 2 grader. Så Ja, det det skulle är väldigt vara god. här skulle det vara 13 grader. Alltså. Det är väldigt gott att bruka Starkare än öl med 11,5 eller. 11,5%. Så kvar slipper vi då sälja handan här. Bara rusten. Jag så släppte inte hända fast bara rusen. Ja. Det är inte lätt att vi stoppar sälja det som är Sure, alla här är omgrund som har stolat där för ska visst här. Här är omgrund som har för stolat där för ska visst här. Det har det blivit till. Nej. No go. No. Nej, så jag vet att Kim vill ha vin och öl det handlar men nej. Jag vaskar sure. No go alltså. Jag syns Jag har det systemet som är vid rusen är super. Det är Hvis vi får alkohol. vi släpper sälja och framvarsel det är cool. Jag syns Eva, men de har väl att nu vet jag vad kan andra men jag har men de väl att vi har folk i rusen som vita till för sky om vin och om öl och det visst är en spårning. Så fast det svär på engelska spårningar men tog jag hade kanske vill ha specialförrättningar som sälja whisky, rom. Det kan ju vara ja. Pipe tobak äntligen. Det är för stor frashting för folk för det är next alkohol är en djävul för next folk och hvis det är så att det shape smör och bröd och ska alltid konfronteras med vodka och öl. Nej. Det är inte gott alltså. Nej, okej. Spännande. Tyvärr. Tar vi det. Ja men skulle inte Tar vi det till land nu? Är det så just ölna, eller vad? Ja, men skulle stäcka sang som alla syns jag vi på. Skulle stäcka. Men vi manglar nu, det ska minnas. Vi manglar öl, men vi manglar inte Ja, vi må ha. Vi stäcka sangar. Kan det 3 spårningar? Nej, sangar. Kan vara myntnar. Ja, kom. Det kan det. Och en inte till sang. Ja, det är det lite. Ja. Att läsa vad vinner, det kan Att det. läsa vad vinner då. Ja, tack för att ja, det är gott. Så tackar vi ta sist ölna och så en fällagssang. Öllen först? Nej, Nej, det är sang. Kim tänker den. Han är ju nekvar på Arn, det vet. Massa. Ja, man sagt tusen Sanji hört nog. Jag har tagit koffert det latta gott till den här för du Sanji. Ja. Korrekt. Kvart är nummer 6 ut i kassa. Nummer 6 men kassa är som att Arn är inventerar så det rocklä jag vet inte to say bye fuck flockor. Jag tror det var brandan. Alltså nu kan man ta det skulle stäcka det. Så att syns jag. Ja. Ja. Vi kör han. Yes, Simme. Solen kommer fram. Han ut. Kongeren av Jag kan förstånd. huxa man säger det folk som sitter hemma och hugga sig. Det är det. Då är det välkomna syns jag vi. Ja, kom sänk. Då skulle vi att vara live och fritt live och Agamorsen som syns jag. Var det Simme Jomli jag hade tej en spårningen en spårnakapping kvalitet. Jag fick kört det. Jag hade ju svära skaft. Nu Jan Shale tror jag att en gammal sanger. Sån kväll på montagen. En ordentlig hauna-sanger kan man säga. Och jag ser tre tröjorna som är i förrjun, en sanger om det. Ja, en ordentlig barsang. Som lurar att det för tjej. Sanger om en lurar. Stakar. Låt det vara. Okej. Och jag vill Det säga. här är ju en problem tack. Yes. Ja, okej. Ja. Ja. Ja, att han fyrde kom, sen eisen en film, det är fett. Okej. Ett sonnekvöld i plantagen i här sida tvei li ein genta og ein drongur nei nu var skitje longur attan fyre til la et sonnekvöld i plantagen i Hei tåsa om stjøtnor og mana Sida a løtt og gana Men så leiva de opp ved ein kvakk Naga som gjør det til kløk Hetta attan fire til kom Eit sunne kvöld i plantasjon i Og gå, jeg havna og sang, og gå, kom og se det her
tja mer. Og goa, konu med anslet ungen sær. Ja, her så gav vi frier, så du kan seta til nier. Her så godt og så hunaligt, du mer så fitt, så fett. Her så godt og så hunaligt, du mer så fitt, så fett. Fjalder under greinen lang, fire teg med ei skuld til sjå, men så kom jeg til å bråta eina grei, så tar rundt plantasjona kvein. Det var hetta som gjør det kløk, eit sunne kvöld i plantasj, så at lorgane, og gaua, kom og ser det her, jo harkar, og gaua, konu med anslett ongen kjær. Ja, her så gaur friår, så du kan seta til nyår. Her så godt og så hunaligt, du mer så fitt, så fett. Her så godt og så hunaligt, du mer så fitt, så fett. Vi manglar sjåmade äldsta dialekten för till Nöltjamal känner så att Ogawa det var närför. Det var närför. Till äldsta dialekten för ju. Nej, jag vet inte. Det ser det. Det är klart. Det klart. Du klagar ner så passar det. Det klart. Nej, det är ju så större ju. Det är ju. Ja, nu fick jag tältet vi immer här. Ja. Vi tar funnit en vinnare. Ja. Här var en mint som kommer in. Och flotta. Att det är fantastiskt men. Ja, det är ordentligt. Det är alltid frostöv, eller vad? Nej, men det är Per. Så det är Okej, ja. Hej Per. Är det? Kan se Kim? Är det Att okej? det är en klockeklar vinnare. Han är vinnare. Han är vi va? Ja. Han är vi va? Och det är en som heter Sonne Højgaard Fredriksen som har sendt inn. Hendan flott. Fan, där vi. Så lejs er ølsmatching. Vant, jeg håper det sitter søtter alldeles bag. Ha? Att det är hon alltså sätter Ja, allt. det er godt søtter alt det. Ja. Ja, det er godt søtter. Vinner er rammet hit. Oh yeah! Till lucka det bä. Lucka. Ja, Till lucka. til lukke. Ja, hva sier de der ute? Er de fresh? De er klare for vi? Fresh. Vi narkast, nu narkast vi. Jeg har Nu så narskast valgt. vi narskast okkara var. Och Så ska det ha det för sig, eller va? Til en av okkara sesongølun, eller hva så det eiter. Skal jeg gå om førskånd? Sure, Säsong. Det er ikke en sesong. Ja, här kunde vi några årstider öl, ja. Vi tar några öl populära årstyr faktiskt joker. Så som var och jol och g och såna Ja. som är Olavur, ja. Jag var vid var i Danmark, då var det så vi var i förra gången. Ja. Detta för ska vara At det absolutt det første var. Ja. att när corona. Vi ser den här. Fløyre har spurt Peter. Först var det för öl Søren. Vad typ av öl är detta? Hatta her er så en el. Vi byrjar vi pilsnere og hese undergjera, det vil si at det er øl som er gjerne ved lån temperatur. Ja. Nu er vi for en ive ut den enska stil, så det er en ivergjera, her som man får søtleikan og smakkerne av malt, og ikke sånn ikke har det her beiska humlo da. Jeg valgte han den her og enda vi, tror jeg at så får vi lykkes som å skola alt det beiska vekk. Nekka føringa har spurt om ikke man kan heva var alt året. Og så har jeg sagt at vil man heva var alt året, så må man få hine med en ekvator i det kjelige år. Det kan man så velja gjøre, det er onkel som gjør det. Men hadde okra varul, Ja. en En som hvis man gärna vill ha en allt året så är det en som lenar sig synder upp motorn till Norrlös. ja.
Norrlöse minna synd om det. Ja, synd myskare, men Men den reina el, ja. vill man ha en sån här enska uppleving, så är det han den här. Skål. Skål tid. Skål. Vi ser hon smackar av nekon vind, waterkava, frist om bilruton och morgonen, Ja, ja. holk, crash i rundgången. Var absolut var alltså. Absolut. Jag ser att Iver Akkurat den vägen vi har haft nu så det där. Jag ser att Iver av Peter Hansdal och Nick var underviste. Och han säger april månad, var Herre har just 11 månader. Men 11 gänger ju inte upp i det heliga tal, tror jag. Så då måste man ge 12 månader. Så man tog några dagar för allt året och då samlar man till april månad. Och det är varje i förrjun. Det är inte blanda bom. Alltså, bara januari månad och juni månad. Och det är april månad. Ja. Men han här smakar väl. Augustus fick så en månad, Julius fick så en månad. Vi fick april alltså. Tänk på det. Först ett land. Alla årstunderna var här i jar utanför här gossar. Men här är vi har ofta att vi har haft rundvisning här. Det har vi då garanterat oss. Ja. Ett hatt en öl som vi inte allt året. Ja. Det är det inte. Det är en säsongöl. Ja, ja. Det är stort att äga en säsongöl som folk läser till. Kvart därför något? Gitarra. En gitarr är också en. Kvar är gitarr? Han är det. Ja, Vi märker några gitarrer. Ja. En gitarr ständer det, jag vet. Kim säger Är så det där där som har gitarr. gitarr här? Kim säger så där gitarr vi. Tar vi ett ända så spelar vi det. Eminent, alltså Clapton för hem och Glöm lägg det. Glöm det. Clapton. Jag hade vi där gå gitarr så. Men jag är en gott tøyma att teacha en line dance kväll. Jag vet helt säkert onkel här ute som är prova att dansa line dance med mer här. På det. Ja, bara inte, det har det. You can tell your mom. Ja. Hade han. Han tar jävligt alltid jol och tar det jolölsmatching. Skål dit. Vi tar det ta att det är. Jo, nästa jul. Vi tar det nu. Jag vet inte om du är akkurat nu. Jag tror inte för lite alls. Nej. Men alltså Men- du spelar gitarr Peter. Men vi tar den här jag talar lite ja. Ja, vi tar just en avtal. Shit. Ja. Okej. Det jag vet inte avtalet. Det var Du väl säger Rover? skulden, Vad Rover? Ja, det var väl Rover. Halta. Vad rover? Okej. Alltså jag hade inte kommit nu runna väl jockna till oss. Halta. Ja. Kan säga men? Har vi? Men det är en löj om man sätter dricker öl och tus för kitchen. Ja, vi Vi har snackat med dig om man Nej. hur att hos sig och så show men så så Ja, ju kan att man motor och så då. Ja, hur ska jag titta ett land? Ja, ett man dvart hur också personligt att snacka om. Glömmer man så tus för mycket. Så vi tar klara helt och från oss. Annars hej kanske sport Peter alltså du är då en bridgeroi och skiftar till andra bridgeroi. Ja. Hur ser det alltså? Ja. Är fängare vi nog någon detsamma så. Ja. Ja, det är så Så- känsla på Ja, hade en spurning. Det ska man sätta här Ja, inte. ja, Hade ska ja. man inte Hade en spurning, okej. Nej, Men nej, kamera är släckt. jag har det gott. Det gör det. Ja, Jag vill det spela. Hur ser det vara okra? det är super. Fantastiskt. Stort lätt att begynner att blomstra här och ja. Och hoppas Det är coolt, jag corona måste säga. inte tar luv av. Ja, det är rätt coolt att blev kallat Peter Öl i första klass och här var som spåren eller lina lagta för Louis långt tid men det sker gammal. Så nu var det så fax bryta och skifta kurs han ska det ska skifta kurs för slarv andra kvartal. Ja. Det är coolt att hålla så. Hade det heter mun lagna. That's it. Det går vi. Ja, och gravsteinaren Peter Öl. Kände klasser Peter Öl gravsteinaren Peter Öl Petersen. Sådan. Ja. Och här skulle stå en sån kran. Ja. Absolut. Här ska det vara. Yes. Här ska det vara. Det är alltid. Han är det. Här ska det vara. Yes. Här vill jag lugga säga att vi lejer bara ut. Vi lejer inte så en point nu. Vi har inte så en ball. Men är man ordentligt tyst, Kim, så kan man leja sig en bar. Så får man frust Ja, det stannar sig direkt stilla. av kacka. Alltså, Det stannar sig stilla akkurat nu, det gör det faktiskt. Ja, kvitche. Ska vi inte bara outgöra gravsteinarna här? Alltså, Kim sa gravstein till våra flygkull, alltså är det klaviatur. Jag får ge mig Tut våra kittel. Ja. Och så och här. Måste vara Esmer-briller. Så. Ja. Okej? Och klar det här. Ja. Ja. Må det heter här Kvill Maria. Nej. Skål. Skål tid. Ska. Inte glömma att han för
som har steg för att vi släpper stand här och kunde bruka på. Ett väldigt team att ta för vi tar. Ja. Fjärde Och det klockan sitter här. som ordna. Ja, det så inte. Det så inte. Det släpps Gott snarare. kamera inte vänder handa vi. Nej. Det släpps snarare. Tror jag. Så i talar Det sitter Nisse inte sprayta spritter passa. för nörden alla tiden. Nej, det är det. Men kan säga det här och det är så inte kan skriva det? Är det rammaträd eller vad? Är det rammaträd eller vad? Ska du ta en ramme? Ja, Okej. cool. Ha? Vad är spårningen? Kan det? En export gräser. Kan öl de Kim bäst? Vad öl de Kim bäst? Det här man visst man vill fyllt väl vi kväll så vet Så vet man det. Ja. Nu får jag botten Jag var själv att det ringer Eller spårning. vad? Nej, jag hade att sätta en bättre spårning än det. Nej, jag hade fint. Att få inte? Ja. Men jag vet själv. Är det långt är onkel Sverre? Ja. Det var inte bya folk svära öl de kan bäst. Så han skulle svära på att Kim han vet inte. Nej, jag vet själv. Nej, det kan vara Så nummer ta- 4, det kan vara brand eller den här nummer 6. Det är också gott. Ja, vi har sagt rätt på det med 2. Du har sagt. Vad öl de tjurer bäst? Ja. Det här kunde vara närmare. Nej, jag vet inte vad Sjure de är bäst. Han har väl lärt en rik i det. Ja. Och han är ju minnas han ek. Jag säger Jan om 1. Du har sagt det. Ja, jag haltar faktiskt också ner minst och. Jag minns det för kväll. Så jag ska ha spårningen. Det må vi gärna vi. Ska? Ska? Ska. Sjur har du Jag minns dock kust, men det må gärna Har du vi. lärt upp du kväll Sjur ändå? Eller? Ja, alltså jag har lärt att man kan färra och dricka öl och man kan dricka öl på en kulturella mat och vi lärde sig lagt något kittel och jag har testat omkyldning för att dricka öl. Det är bara en ting som är bättre än nekvöl, Sjure. Och det är möjdaöl. Okej. Så är Och det mest sagt. till men hvis du skulle chattla få du en öl, får du kunna en som är 12-13%. Så är smullig på att du kommer in till konen. Så släppte du från Bojas lunch. Eller hvis det var kvinnan så får du ut och mer och så sätter du. Så han tänker helt annat att som kon. Är det ett rent testosteron ting alltså är vi det bara män och här bara män och de bakom det bara. Är öl slätch för kvinnor? Absolut är det för kvinnor. Ja, för inte. Hur är det som kvinnor? Det är nekva kvinnor som dammar väl öl, men i allt det där synder manneting. Ja. Det är det. Ja, synder. Jag har en söva. Men det är nekva kvinnor som dammar väl öl, det är helt säkert. Här är det helt säkert, ja. Ja. Det går så med IPA. Ja. Ja. Jag upplevde för omlaj 5 år sedan. Arden Mikla kom till förja. Då stod en unga jenta här. Hon stannade vid en postra i den ena hand. Och så stannade hon vid en kettling i hina hand. Och så säger hon, åh Jesus, Jesus. Jag vet inte vad jag för en här säger damer bäst. Men det var super kraftmycket öl. Och då visste jag, nu är ölmyntan för en fra hade här, antingen ska vara gott eller ösen ska vara en väck. Nu var man färdig till att man vill ha öl. Så jo, myntan är Och det bra. är så fär från mannen till kvinnor alltså. Och ta var det kvinnorna, så läser det alltid, det är kvinnorna som visar vägen. Ja? Men kvinnor är det mest sajter och såna grejer. Nej, det är det inte. Kanske mest det unga kanske. Festivaler Alltså Pippi har inte du sagt det. Hon är Pippi Langström. Hon är dus nummer 6. Yes. Det är inte. Hon är du en Nikor. Och ett Här tusch rockar på. vi. Du säger ständer, nej? Jag ständer en, ja, men här är bara det bridget inte mer eller vad? Jag snukte mig ska Jo, alltså, ta det du kan säga att det är inte bara en mikroöl som bobblar 18-4. Det är faktiskt också en Niker som bobblar 18-4. Ja. Så börjar lycka nu till månader. Ja, det här är bra för. Nej. Ja, men det klarar vi. Ja. Deiligt, men Men kan säga det? för vad var spårningen? Ska vi synja en vi tackar för det? Kan Vi synja en sång och vi tackar för det. Ja. Ja. Hade gjort några? Jag hade spårningen var vad han som vinner säger vad Sjure de har bäst. Ja, det hade var nog så grejt då. Han säger nummer 1 och nummer 2. Jag minns vad det var. Ja, snä. Men kvar vinner det. Passar. Tar vunnit en halv. Jag vet det här, där sitter framför Ja, tar 18 några tälter och lajda tar och votera. Det är inte sån trubbla. Det är inte sån här. Ha? Åh, Johanna, Matilda,
Wittfeldt. Johanna Du Matilda vunnen Wittfeldt. ramme. Johanna Maria Wittfeldt. Yay. Matilda. Matilda. Johanna Matilda Wittfeldt. Johanna Matia Wittfeldt. Matilda. Ja, det är Maria. Nej. Johanna Matilda Wittfeldt. Ja. Du har Vunnen vunnit en ramme. en ramme av öl. Och hon väljer kölka för Ja, hon vill Det må vara det som är rätt, det var det. Og vi Han kunne glæder godt og lade så det til skulle at konefolk herude og Ja, okej. fortælle jer om Nu kom øl som igen. rundt Det om. kan jo. Nu kom det i banan. Ja, ja. Deiligt. Det här var ett insider hvis det ska vara. Ja. Ja. Tack Sanchen. Ska vi tacka? Ja. Och det tack. Nu blir det Wild Robert hit. Hörs det? Så får jag säga tack. Och att Ja, så ja, vi säger tusen tack för man följer själva kvar det där men jag vet det är här. Och tusen tack för det blev vi säga det säkert ja. Tusen tack för det och jag blev hyped om hjärtat hos ner. Och nu får vi att synja Wild Rover. Peter Fredagssang. och vi får lusta. Fredagssang. Och Fredagssang. Vi syns ju alla. Vi synja ett kom. Ja. Du spelar runt omkring. Sure han lägger Det är just vi. Sure är sångaren. Jo. Og kæft. Du kan rappa sin Sure. Du rappar ja. Nej, bara. Okay. I've been the Wild Rover for many a year. I spent all my money on whiskey and beer. And now I'm returning with golden restore. Oh, never I'll play the Wild Rover no more. And it's no, nay, never. No, nay, never, no more. Will I play the Wild Rover? No, never, no more. I went to an alehouse I used to frequent, and I told the landlady me money was spent. I asked her for credit, she answered me nay, saying customers like you, I can get anything. Come on! It's no, nay, never. No, nay, never, no more. Will I play the Wild Rover? And never, no more. Then I took from me pockets then sovereigns bright. Oh, the landlady's eyes open wide with delight, saying I have the whiskey and the wine of the best. And the words that I spoke sure were only in jest, and it's no, nay, never. No, nay, never, no more. Will I play the Wild Rover? No, never, no more. I'll go home to my parents, tell them what I've done, and I hope they will pardon the prodigal son. And if they'll forgive me as of times before, oh, never I'll play the Wild Rover no more. And it's no, never. No, nay, never, no more. Will I play the Wild Rover? No, never. One more time. And it's no, nay, never. No, nay, never, no more. And I play the Wild Rover. No, never, no more. Skål til dere ute. Takk for i kveld. Bånd dere haft en hundanlige løte. Sammen vi okkon. Nej. Tömt klart. Jag måste ha något skala vid. Ja, så Tømt, sier han. Det er du tomt med det her.
Kim är vän vet han har tagit sig sms och tagit sig folk månader. Ja, jag vet det. Han är väl konserter så ofta nu att Skål. Jag bara skål till och tusen tack för det. Tack för stolen och tack gå undertökna och jag hoppas att det haft en honaliga och goda löte och hjärtliga go posture att zommel. Till lucka till som vunne. Lille Han Pastor. sätter sig själv och go posture ja. Allians Ja, spritter händerna där vad ska jag Skål. Vinnande ramme.